En svart personbil kopplas till paret som misstänks för mordet på tvåbarnsmamman Madeleine som hittades ingjuten i cement. Klockan 13 imorgon fredag hålls omhäckningsförhandlingar i Attunda tingsrätt mot den 30-åriga kvinnan. Hon misstänks för att ha varit behjälplig vid mordet. Åklagaren vill hålla henne inlåst fram till den 31 mars då åtal ska väckas. Misstankarna om stöld avser en personbil som beslagtagits i anslutning till kvinnans bostad. Den stöldanmäldes i november 2014 alltså ett år innan tvåbarnsmamman Madeleine försvann från Upplands Väsby. På måndagen boxerades bilen, som är av 2007 års modell bort från en plats vid en garagelänga nära den misstänkta kvinnans bostad. Bilen har enligt uppgift koppling till det misstänkta paret men den rättmätiga ägaren har ingenting med mordet att göra. I måndags, i samband med bortboxeringen hävdes också efterlysningen enligt fordonsregistret.